är kurd. Alltså ärligt, jag är fan en lover, not a fighter. Men jag funderar på att ge upp den här jävla skiten och bara slå ihjäl allihopa. För så här, på senaste tiden folk har mejlat mig, de bara: Görgen, du är fett strimmad, jag vill rida dina biceps då. Har du ett telefonnummer? Det är ingen som har mejlat mig, men folk har kommit fram till mig på stan och de bara: mannen, fett pumpad, du hinner med allt i livet. Och det är ingen som har kommit fram till mig på stan heller, men jag har börjat på ett sånt där, yani, flashigt gym, men samtidigt penisdyrt gym. Och på det här gymmet så har jag träffat väldigt många märkliga gymtyper. Att gymma är jobbigt som det är. Det finns ingen som vill vara på gymmet. Visst, gymmandet är väl ganska kul om man är sån ambitiös jävel som faktiskt uppdaterar sina spellistor och iPodden. Eller om gymmet bara är en stor jävla Eric Prydz video. Men allt det där händer aldrig, och för det mesta är det bara ett jävla helvete att gå och gymma. Alltså, träna, det är jobbigt som det är. Och alla människor man stöter på gymmet, gör det inte lättare för en. Alltså jag säger som det är. Jag hatar alla på gymmet. Alla. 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 Jag hatar till och med receptionisten. Det finns massa mönstermänniskor på gymmet som jag hatar. En gymtyp som jag hatar är biffen. Alltså varje gång som biffen kommer in på mitt flashiga men samtidigt penisdyra gym, så ändras hela jävla stället på 5 sekunder till ett jävla anabolt källargym. Alltså, biffen, lyssna. Du är stor. Och du ska bli större? Varför? Och när biffen lyfter skit, då ska hela gymmet få veta det. Biffen skriker lika mycket som biffen lyfter. Alltså vet ni hur mycket biffen skriker? Biffen är den som sitter på djurrättsaktivisternas sida av läktaren i debattstudion i SVT. Så mycket skriker han. Men mitt i allt trashande av biffen så vill jag bara säga till dig, biffen, grattis. Du är den självklara uppföljaren till Belgian Blue. Och en annan grej som jag tänker på. Vem bär magväska nu för tiden? Förutom du och japanska turister uppe vid slottet. Det var biffen. En annan gymtyp som jag hatar, hatar mer än biffen, det är den här. Hon som sitter och tar kort på sig själv hela jävla tiden. Och det är samma sak varje gång. Hon sitter där med sån här front facing kamera mot sig själv och bara: living the crazy life. Du lever inte the crazy life. Ditt liv är sorgligt. Jag lovar dig, du ljuger för dig själv. Du lever inte musikvideolivet. Alltså du vill vara på gymmet lika lite som oss andra. Så släpp din jävla Instagram, kan jag få rodmaskinen? Jag har stått där en halvtimme. Och sluta hålla på och twittra om hur jävla full du var i helgen. Det är ingen som läser de tweetsen ens. Ärligt, vad gör ni ens på gymmet? Alltså, två gymtyper som jag hatar. Biffen som överpresterar, men också tjejen som underpresterar. Den här gymtypen jag kommer berätta för er om nu är ingen som jag hatar. Jag försöker mest förstå mig på den här gymtypen. Och det är den överklädda Husby-iranien. Vad menar du med en överklädd husbyranier? Den överklädda husbyranien ser ut att heta Amir och är förmodligen en Tele2-säljare om nu hans föräldrar har misslyckats med tandläkaruppfostran. Och det jag inte förstår mig på med den överklädda husbyranien är den persiska skönsången med tillhörande persisk dans i duschen. Bara bara dela toro toro nemichan, digi nemichan bevina med. Fan, vad är det där för någonting? När vi ändå snackar om den överklädda husbyranien så leder det mig till andra tankar om gymtyper som jag hatar. Nämligen kategorin övriga invandrarkillar. Alltså Gurken, du är värsta rassen! Åh, värsta rassen! Alltså han kommer säga saker om invandrarkillar! Alltså Gurken, du är värsta rassen! Tyst! Fan, kanske är rasse? I alla fall, kategorin övriga invandrarkillar. Ärligt talat, jag bryr mig inte om vart de kommer ifrån. Det är därför det heter övriga invandrarkillar. Alla i den här kategorin, övriga invandrarkillar, har en sak gemensamt. Och det är discogymmandet. Som de alltid gör i grupp. Alltså, kategorin övriga invandrarkillar, som inte är iranier det vill säga, är discogymmare. Discogymmaren är den här snubben på mitt flashiga men penisdyra gym. Endast för att bygga axlar och bröst. Axlar och bröst. Axlar och bröst, axlar och bröst. Hallå, Gurgen här längst bak. Fråga då, varför discogymmar man för?
Så här är det. Disco-kroppen är den kroganpassade kroppen. För ärligt talat, vem behöver allsidig träning när man egentligen bara medborgarskapsraggar på slagedansgolvet? Av alla jävla typer som finns att hata på gymmet så finns det bara en som jag hatar mest. Nämligen den där killen som tror att allting löser sig. Och man blir snygg om man går till ett flashigt men penisdyrt gym. Jag pratar förstås om mig själv. Det var allt för idag. Tack för första avsnittets 5000 snabba klicks. 5 motherfucking 1000. Dela med dig av det här klippet på din fan vet jag, Facebook eller hästblogg eller vad fan du har för någonting. Så ser vi till att vi fortsätter att sprida gospeln om att Fadde är kurd.